Idag ska vi prata om någonting mycket allvarligt, nämligen den rådande brandrisken och eldningsförbudet som gäller i stort sett hela landet. Just nu råder en värmebölja och en torka i Sverige som vi inte har sett liken till under många år i Sverige. Och det gör ju så att brandrisken ökar drastiskt. Faktum är att det är så torrt att bara en cigarettfimp ut genom vindrutan på bilen kan starta en gräsbrand i väggrenen. Detta har medfört ett väldigt omfattande eldningsförbud i Sverige. Eldningsförbud innebär att man inte får ha en öppen låga utomhus. De har tagit det så långt så att i vissa områden så får man inte ens använda friluftskök, någonting som man i många fall får göra. Som ett exempel kan vi nämna Stockholm. Här får man grilla på sin egna tomt i en riktig grill. Men man får inte använda friluftskök eller engångsgrillar som det är nu. För bara ett par dagar sedan så hade vi uppemot 70 bränder samtidigt. Då får räddningstjänsten väldigt mycket att göra. Och det är inte alltid resurserna räcker hela vägen. Så det är väldigt viktigt att vi alla tar våra ansvar när vi är ute i naturen. Då eldningsförbudets omfattning regleras på lokal nivå av räddningstjänst, kommun och länsstyrelse, så är det väldigt viktigt att du rådfrågar respektive enhet, kan väl säga, just där du bor eller där du ska ut och vandra. I vissa områden kan man tillåtas använda fasta grillplatser och eldstäder. De brukar då vara kan man säga, besiktigade för att vara säkra att nyttja. Trots att det råder eldningsförbud där du är, så kan det ibland vara tillåtet att använda friluftskök. Vi hänvisar till MSBs hemsida och deras app Brandrisk ute, där ni kan hämta information om rådande brandriskläge. Vi lägger länkar till de här sakerna i beskrivningen till videon. Som ni ser så sitter vi faktiskt i ett brandhärjat skogsområde mitt i Nacka. Den här gången hade man tur, för 2 stycken italienska vattenbombplan var stationerade i Örebro. De kunde snabbt komma hit och hjälpa räddningstjänsten och släcka den här branden. Om de inte hade funnits tillgängliga så den här branden kunnat bli bra mycket värre än vad den vart. De ekonomiska följderna av en skogsbrand kan bli enorma. Både då räddningsinsatserna kostar pengar, men även att mycket skog är faktiskt ekonomisk skog. Den ska huggas ner och antingen bli papper eller någonting annat. Så en skogsbrand drabbar väldigt många. Det skadar ju självklart djurlivet och kan rubba hela ekosystem. I värsta fall kan det även kräva liv. Som till exempel i skogsbranden 2014 vid Sala. Där en person faktiskt dog. Och nästan 30 hus brann ner. En grej vi vill belysa lite extra är de förrädiska engångsgrillarna. Många tror att de är säkra just för att det är en liten grill. Men de är riktigt lömska. De blir väldigt varma undertill och kan lätt tända eld på torrt gräs eller mossar och sånt där. Så absolut inga engångsgrillar när det är eldningsförbud. Tänk på det, att om du startar en brand så kan du straffas för det. Straffet regleras i hur pass omfattande branden blir. Om du råkar starta en brand eller om du upptäcker en brand, så ring genast 112. Meddela då var du är någonstans och vad det är för typ av brand. Men låt inte eldningsförbud skrämma er från att vistas i skogen när det kommer till maten. Det finns massa sätt att tillreda mat på som inte kräver öppen eld. Så håll utkik i våra kanaler framöver efter videor och artiklar om det. Då det här är så pass viktig information så vill vi gärna att ni delar den här videon på er Facebook och kanske skickar den till era vänner som rör sig ut i markerna. Hjälp oss att förhindra fler skogsbränder. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, följ oss på Instagram och Facebook och kika gärna in på vår fina hemsida friluftskanalen.se.